Bovin tar bollen innan kortlinjen och lämnar bara över för Kurtulus att spela vidare. Kurtulus tror att det är avblåst. Och det är det inte. Spelar in framför Pontus Dahlberg. Ja, han får vräka sig där, Dahlberg. Bollen kommer tillbaka och läget i mål! En boll som Dahlberg ska ha. Känns som att han ska väl ha båda egentligen. Den där blir lite för dåligt undanstyrd. Och den där bollen är det, där är bara det inte enorm fart på direkt. Inte så bra, säger Salomonsson där. Och satsar mot Dovin och så krockar spelarna. Dovin. Tuff körare förstås. Ja, Salomonsson kommer in här. Det är faktiskt på touchar på bollen innan Dovin kan ta den. Och Dovin får lämna matchen. Dovin kommer in igen. Alltså, det är ju bara spekulation här, men Dovin vill ju verkligen spela själv och det känns som de i Hammarbys ledning också så vill det, medan läkaren från Göteborg vill något annat. Men det verkar nu bli byte ändå, nu, till Hammarby-ledares stora förtret. Ja, för nu tar Blasevic på sig handskarna igen och det är förvirring nere på sidlinjen. Byte eller inte byte? Ja, nu kommer byte. Nu kommer skylten upp, då blir det byte på Oliver Dovin ändå. Som Markovic. Och här, Berg! Och det blev ner ifrån Blasevic! Till Salomonsson. Salomonsson, och så tycker Berg att han blir omkulldragen i straffområdet. Men blir han inte, han blir omkulldragen utanför. Och Kurtulus får gult kort och då är det färdigspelat för Edvin Kurtulus. Han blir utvisad när han här river ner Berg, och det gör han ju. Ja, tröjdragningen är ju tydlig från Kurtulus. Berg, vem drar i vem? Titta här. Hagen mot den bortre delen. Och här, hopp. Farligheten! Och nytt avslut! Berg. Hopp. Där, Norlin. Det är straff! Det är straff i Göteborg! Frågan är vad förseelsen är. Det är han krokar i Norlin där, ja. Marcus Berg. Vad gör Berg? Hittar ut i Norlin. Norlin. Tillbaka in i mitten, undan.